video på den här kanalen tidigare. Så om ni inte har kollat in den så hoppas jag pluppar i min telefon. Så om ni inte har kollat in den så kan ni göra det först. Men jag tycker att vi går in i en match. Som ni ser är jag rank 21. Just nu satsar jag på att kunna köra competitive play, vilket jag längtar efter. Så jag tänker gå in i quick play och hoppas att det går bra. Jag har nog inga riktigt så här supercoola stins. Kan visa dem gubbar jag använder mycket. Badgen använder jag. Då har jag den här Steambot. Yep. Sen så har jag till Soli 76 har jag Steam. Eller vad säger jag? Jet. Heter det? Oj. Sen så har vi till Tree, har vi inget coolt skin till, men Reaper har jag den här till som jag gillar. Widowmaker har ett ganska coolt skin till tycker jag, den här. Nu ser ni inte där bakom lappen, men jag kan göra så här. Skitigt. Den här, om ni ser. Rania i en lootbox. Ja. Ja, vi kommer in i en match just nu. Så. Åh, det är Scrimmage. Jag gillar den här mappen väldigt mycket faktiskt. Det är nog en av mina favoriter. Scrimmage. Jag använder väl inte de såhär svårspelade gubbarna. Jag använder Tracy dit och hon är väl ganska svårspelad, jag vet inte. Men jag skulle säga att jag använder lite nubbiga gubbar. Men alltså, jag tycker de är bra, så jag använder dem. Jag spelar liksom bra. Nej, varför tar jag skada? Tack för det. Jag får kläfta. Jag tänkte att vi kan testa med Tracer. Jag är inte jättebra med mig. Oj, lite längre än vad jag hade tänkt. Men, här. Vart har de tagit vägen idag? Much better. glöm inte gilla en... Va? Glöm inte lämna en like om ni gillar videon. Det gör mig jätteglad att se att ni gillar. Om ni vill se mer Overwatch så lämna en like då. Men om ni inte redan har prenumererat så får ni jättegärna göra det. Ja. Så njut av videon. Och där kom du. Ja. Men vi kör väl. Just nu vill jag inte köra Scrimmage, men vad kan jag göra åt Hurray 360? Jag tog den där. Alltså. Ja! Den här banan älskar jag. Kings Row. Jag tror det måste... Alltså det här måste vara den ovanligaste banan alltså. Det måste det vara. Yep. Jag vet inte hur man ska köra den. Där kanske. Men det är det som ser. I'm not my problem. No healers, no tankers. Om ni hade till en sikt bakom mig så är det lite då. Heya! Hello! I'm back in the fight!
Oj, där flög man rakt igenom. Jag är inte jättebra med någon gubbe egentligen. Alltså. Kanske skulle i sådana fall vara... Vad heter den? Just nu har jag alltså. Den heter Bastion. All systems checked out. Ready for combat maneuvers. Oj, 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 där var det bra. Oj, den såg inte jag. Den där var jobbig. Kills och damage done har vi guld på. Guld på. Ja. Hoppas ni gillar videon också. Okej, så där har vi skattat. Nu tänker jag använda den. Det var min plan. Jag vet inte riktigt hur jag ska prata om just nu. Jag tycker... Ja, ni får jättegärna skriva i kommentarerna sen också. Vad ni gillar för gubbar att spela med. Det hade varit roligt. Att era favoritgubbar liksom. Jag kan säga mina här nu. Jag gillar Soli 76. Bastion, Thera, Tracer är okej. Vad har vi för gubbar? Raptora Systems online. Junker. Junker. Gillar jag. Widowmaker är okej. Åh, just det, McCree. Det får man inte glömma. Let's get this moving. Okej. Nu drar vi.
Oj. Där var ingen skrivning. Oj, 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 där blir jag sjuk. Jag kollade bort för min lillebror kom in i rummet så... Så dog jag. Det här tror jag inte kommer bli en så jättelång video. Så jag tror jag avslutar efter den här och då kanske gör en till eller något. Just nu är jag lite trött så det tar väl. Kanske vänta, jag tror jag kommer göra fler ikväll nu när det är äntligen är helg. Äntligen fredag så. Gud vad jag har längtat. Vi ser hur det ser ut. Nej, jag missade. Jag vet. Jag behöver inte använda sånt. Vart har mig? Vi har mig där. Oh my god. Ja, jag visste att det skulle vara. Men bara i andra laget. Ja, det var det. Han var fett jobbig. Men jag tror att vi tar och avslutar videon här då. Så hoppas ni gillade videon. Och glöm inte att lämna en like om ni gjorde det. Det gör mig jätteglad. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Hej då hörni.